står här. Hörs det nu? Tack så mycket. Ja, hej, jag heter Judith och jag är gynekolog vid avdelningen för förlossnings- och babyavdelningen i Sollefteå då, som faktiskt fortfarande finns kvar. Och jag vill säga att vi hoppas att den öppnas på nytt. Den är kvar, ännu inget taget. Ockupationen är där, som ni förstår. Den skyddar än så länge vår avdelning. Vi ska hålla ut, och lyckas vi inte nu ganska snart att få politikerna att ändra sig, så kommer vi att hålla ut till nästa val. Eller hur? Där det är Carina som säger det. Ja. Ja. Och jag kan ju säga att det är inte så konstigt att vi åker från Sollefteå hit, för att jag vill verkligen poängtera att det här med lika vård för alla, det gäller hela Sverige och även här. Och det som händer i Ådalen nu, det är inte bara att man har stängt förlossning och BB den 1 februari. Det är att det har lett till att man håller på att stänga akutsjukvården överhuvudtaget. Det nästa sak som händer är att man belastar primärvården. Alltså akutsjukvård är ju på sjukhus ofta, men det finns massor av vårdcentraler. Och arbetsmiljön för sköterskor på vårdcentralerna och på det kvarvarande sjukhuset är helt omöjlig nu. Alltså när man skär ner resurser så blir arbetsmiljön omöjlig. Och det är tyvärr så i hela Sverige. Alltså det är därför vi på något sätt måste slå oss ihop med det andra vårdupproret här. Att vi människor har alla rätt till vård för våra skattepengar. Men det andra viktiga är att människor som jobbar i vården har rätt till en rimlig, en dräglig arbetsmiljö. Och det tas ifrån oss nu. Och jag känner väldigt starkt när man säger vem ockuperar på Sollefteå sjukhus om ni kommer att hälsa på. Det är inte bara blivande mammor, nyblivna mammor, gravida och småbarn. Det är människor i alla åldrar. Det är farbröder som är 70 år gamla som fattar att snart när de ramlar så finns det inte någon som tar hand om dem. Och det är redan så nu, alltså när man ramlar, eller en kvinna eller man, vem som helst, man ramlar och bryter lårbenshalsen, man får som Carina brösten blintar, eller kanske inte var brösten men var på väg att brista, man får magsår som spricker. Det finns inte vård nära då. Då ska man åka på en hal, krånglig, jobbig väg alltså. Man blir väldigt mycket sjukare. Och det fattades alltså ett beslut i onsdags i vårt regionfullmäktige, där vår socialdemokratiska regionråd, han heter Erik Löfgren, hade mage att säga: vi har nu beslutat att stänga akutsjukvården, och det tror vi är ett steg mot jämlik vård för alla. Det är ett hån mot oss alla. Ja! Ja, och nu ska du säga lite konkret. Det som det innebär att man har tagit bort förlossning och BB i Sollefteå, det är att man har tagit bort allmän kvinnosjukvård. Det är kvinnor i alla åldrar. Det är unga flickor med ont, till exempel när de nyss får mens. Det är brustna cystor. Det är kvinnor som får blödningar i alla åldrar, som kommer in med ganska stora blödningar akut ibland. Vi får inte längre ta hand om akuta fall. Det är kvinnor som har gynekologiska cancersjukdomar. Vi får inte ta hand om dem heller. Och det är inte alls bara gravida, så det vill jag verkligen poängtera. Och jag ska nu ta några exempel, fast jag har redan nämnt så här lite vad det är. Ungefär 3 veckor före stängningen. Jag kan bara säga att jag är glad att det var 3 veckor före stängningen, inte 3 veckor efter stängningen. Då kom det en kvinna 6 veckor före beräknad förlossningsdatum. Hon kom gående, hon stod så här och så svimmade hon och blodet bara rann. Och hon var alltså gravid vecka 34. Det är 6 veckor innan man ska få sitt barn. Den jourhavande gynekologen var där. Vi är där. På 5 minuter är vi där. Och på operation var narkosläkaren där. Och barnläkaren ringdes efter. Gjordes akut kejsarsnitt. Moderkakan hade lossnat. Kvinnan blödde 3 liter blod av sina 5-6 liter. Barnet var livlöst när det kom ut. Men det återupplivades av barnläkaren och narkosläkare. Och båda lever nu. Jag kan bara säga, barnet hade definitivt inte levt om hon kom idag. Och mamman hade väl sannolikt klarat sig, men det är tveksamt. Att åka 10 mil i ambulans blödande och ett barn som inte får någon syre, det går inte. Och 2 dagar innan vi stängde så kom det in en kvinna som hade fått missfall. Blödde också jättemycket, hade väldigt ont. Hon hade möjlighet att bli omhändertagen på akuten. Vi tog hand om henne och hon kunde åka hem nästa dag. Nu är det alltså så att på grund av det beslut som har fattats så får vi inte ta hand om akuta gynekologiska sjukdomar. Och det är helt förfärligt det som händer. Och jag är rädd att politiker som är liksom långt ifrån oss, som verkligen, alltså,
när vi är patienter, när vi jobbar i sjukvården, de förstår inte vad som händer. Och därför jag är otroligt glad att ni är här nu. Att det här som händer i Sollefteå nu, det är vanliga människors protest. Det liksom får ett gensvar i resten av Sverige. Det är för att vi alla blir berörda. För vi vet att det här kan hända även här. Det kommer att hända i Göteborg också. Det handlar inte bara om att vi har långa avstånd i Ådalen. Det handlar om den här förakten för människas lilla basala behov. Och vad gör vi med våra skattepengar? Det är det som är felet. Det är höga löner, det är olika chefer, det är konstiga omorganisationer, konstiga ombyggnader. Men vad vill vi ha för våra skattepengar? Vi vill ha det vi mest behöver. Enkel sjukvård. Och därför är jag jätteglad att ni är här. Och vår protest mot nedläggningar mot sjukvården i Sollefteå, den sprids över Sverige nu. Och jag tror vi ska liksom försöka att sprida det här och vara eniga i att det finns en kommunallag i Sverige. Jämlik vård för alla, var man än bor. Hur fattig eller rik man är. Och framförallt landsbygd och stad. Vi har rätt till jämlik vård. Tack.